Då kör vi. Hur mycket vatten har du? Ganska mycket. Ja, ja visst. Fan vad den sprack. Ja, det var inte bara botten som gick ur. Det var hela flaskan som sprack. Ja, men det var hela flaskan som sprack. Fan vad coolt. Ja. Nu får jag bara säga krossa ett glas här. Ja. Vi måste göra fler. Ja, det ligger lite skärmen.